Det var någon som sa att världen är upp och ner. Jag tror mer att den är sned. Diagonal, horisontell, vertikal, helt vriden. Ur led, ur balans, ojämlik, orättvis. Några tunga gubbar sa, världen i kaos ska bli bättre plats, mer rättvis och jämlik. Men frågan är, hur kommer vi dit? De ska få vara barn och kunna leka och studera. De har rätt till en framtid att få slippa marschera. Ett liv utan hopp, göra människan hopp. Det är dags att vakna. Agera. Reagera. Göra mera. Den globala hälsan är allas agenda. 8 mål för ett bättre liv. Minska fattigdom. Skapa alternativ. År 2015. Klockan tickar. Snart är vi där. Den globala hälsan är allas agenda.